Ja, det syns att de har småbarn. Hallå, hallå! Välkommen! Vilket hus du har! Ja, vad är det för årsmodell på den? Det är byggt 1907. 1907, till och med äldre än vad jag är då. Ja, lite äldre. Lite. Vad härligt! Vi ska kolla in lite grann hur mycket energi du förbrukar och se vad vi kan göra åt det också. Mm. Du André, du sa att energianvändningen i huset var rätt högt. Vad var det du sa att du hade? Det ligger någonstans strax över 28 000 kWh idag. Och hur stor är kåken ungefär? Den är ungefär 180, lite hur man räknar. Sen har vi ett garage på 30-40 kvadrat där ute. Drygt 28 000 kWh. Det känns ju mycket tycker jag om jag jämför med pappa till exempel som har en hälften per år. Jag tycker det också låter rätt mycket så, eftersom du redan har en värmepump. Vet du vad det är för ålder på den? Vi har flyttat in här för ett och ett halvt år sedan ungefär. Och jag tror pumpen är ungefär från tidigt 2000, 2003-2004 installerad. Mm. Ja, då börjar bli 15-20 år så börjar de bli dags att byta faktiskt också. Det. Mm. Idag håller värmepumparna längre, men vi kan titta på värmepumpen lite senare. Men med tanke på din förbrukning så verkar det så. Det är en gammal kåk, så att det finns ju drag, det känner man ju. Absolut. Men vi kan göra som så att vi kan göra en liten bara en kontroll här genom att använda ett energiprogram som Energimyndigheten har. Så kan man fylla i lite uppgifter om sitt hus här. Då. Mm. Du borde ligga på ungefär under 20 000 kWh i alla fall. Nu är det en liten snabb kalkyl där. Mm. Jag gjorde så här eftersom vi hade pratat om värmepump att jag tog med mig en sån här handling då som man måste fylla i. Och det är inte speciellt märkvärdigt. Mm. Men man ska fylla i lite grann om fastigheten, vilken typ av värmepump man ska ha, hur djup man ska borra och så vidare. Och så kan man nu ange precis som vi pratade om hur långt det är till grannens anläggningar då också. Mm. Men det här hjälper vi dig att fylla i sen då vi kommer närmare en installation. Ja, spännande. Ska vi gå och kolla källan på hur den ser ut? Ja, vi går och kollar. Ja, det är ju den här som har sparat rätt mycket energi åt den fastighetsägaren som har haft den innan du. Men nu börjar den nog bli lite gammal. Och det man brukar göra då de börjar bli till åren är att man ser till att man gör service. Och service kan man göra med jämna mellanrum, precis som man gör med en bil för att få ut det maximala av pumpen. Mm. Men om vi tittar på din förbrukning så kan man konstatera att den här har gjort sitt. Den har varit med så pass länge. Vi använder det gamla borrhålet. Det går att fortsätta använda det. Och så borrar vi till så vi kompletterar det för att de nya är effektivare så man tar ut mer energi. Ja nu André, nu står vi bredvid den här skönheten som du har haft ett tag. Precis. Ja, den är fantastiskt fin och fantastiskt effektiv, skulle jag säga. Märks verkligen på elräkning att det är skillnad i förbrukning, vilket är skönt. Och sen är det otroligt lätt att manövrera i den här touchdisplayen också, hur man ställer in och ändrar och går in och ut ur menyer. Så det är otroligt användarvänligt, skulle jag säga. Mm.